Nej men hej allesammans här på Youtube. Jag har inte lagt upp en enda video på, jag vet inte hur länge. Men det är jäkligt bra tag sedan. Och jag vet inte vad jag ska göra åt saken. Jag kan inte göra så jättemycket åt det för att jag har inte haft så mycket motivation. Jag har inte haft så... alltså, ja, överlag. Men jag kommer berätta för er att eh, det är mycket som händer nu. Jag kan väl börja med att eh, jag har ju flyttat. Jag tror ni har sett det. Jag tror det finns en flyttvlogg på det. <laughs> Överlag så händer det ju mycket. Ni har ju sett väldigt mycket på min snapchat. Eh, ni har väl sett mycket på TikTok säkert, I guess. Jag har ingen aning. Men det har hänt väldigt mycket den senaste tiden. Själva förra året har jag flyttat precis hit. Jag trivs jättebra här och eh, det har hänt överlag väldigt mycket. Början av det här året händer det väldigt mycket specifikt. Och jag... Ångrar ingenting, för det var en härlig moment överlag. Nu så har det hänt andra saker framöver och det är ännu större grejer. Och det är så här, det är som man säger, the dream come true. Men jag har alltid velat det här och det här känns ju bara fantastiskt. Men jag kan inte dela med mig av den grejen just nu för att det får ni vänta med. Det kommer längre fram av det här året. Men jag kommer inte säga så mycket om det för att det är hemligstämplat. <laughs> Överlag så hoppas jag att det här året och det här året kommer att avslutas. Men nu har det ju året precis börjat. Men ta det lugnt hörni. Ta, ta det lugnt. Lyssna noga. Det är ju saker som händer just nu. Jag ska åka till Linköping nu på onsdag och jag ska vara där över dagen bara. Gör lite ärenden. Sen efter de här ärenden så ska jag åka tillbaka till Stockholm. Och det här kanske inte ni visste. Jag har fått ett nytt jobb igen. Crazy! I know! Uh, det här jobbet är LSS-boende. Inte mer än så. Jag kan inte berätta så mycket för det är policy. Så jag måste... Ligga lågt så att inte jag får skit för det. Och framtiden ser ljus ut just nu som jag ser det. Längre fram om mån och det här året så kommer det hända mycket stora grejer. En stor förändring i mitt liv och, eh, och det är en stor grej som jag måste faktiskt... Ja, ah, jag kan inte säga vad det är men det är ett stort ansvar och ett stort steg i mitt liv. Men ni får se det. Det kommer komma på Instagram. Och sen vill jag tillägga att jag kommer inte vara så jätteaktiv på den här Youtube kanalen. Så jag kommer starta upp en ny Youtube kanal men det kommer finnas i länken. För det är så mycket som sker och händer just nu framöver i tiden. Men jag vill bara säga i alla fall kul att ni ville kolla er förbi den här videon. Ta hand om er så otroligt mycket och hoppas vi ses snart igen i nästa video men då blir det inte på denna kanalen. Då blir det en annan kanal men det kommer jag att länka. Kommer finnas i beskrivningen här nere så kan du klicka på den länken. Då kommer ni till min andra Youtube kanal och där ska jag försöka ha lite bättre struktur än jag haft tidigare och eh, jag är hemskt ledsen att den här kanalen kommer inte vara aktiv så mycket mer nu. Det här är sista videon jag kommer att lägga upp så jag kommer inte lägga upp mer. Men har det gött allesammans som må bäst!